UPF number 7, följande påståenden är kvällens eller implikationer. Kvällens är om från vänsterled till högerled stämmer och på andra hållet också. Okej, så vi ska använda de tre om det går. Vi tittar på första påståendet då. Förträngel A gäller att summan av kvadraterna på kateterna är lika med kvadraten på hypotenusan. Och det står på höger då. Trängel A har en rätt vinkel. Och det vet vi enligt Pythagoras sats. Är det, så är det bara. Enligt Pythagoras sats då. Okej, om vi gör på från höger då till vänster. Trängel A har en rätt vinkel. Och det gäller också Pythagoras där. Pythagoras sats. Så den här kan vi konstatera att det är dubbel fil. Ska vi titta på den nästa. Triangel B har en vinkel som är 90 grader. Triangel B har ingen vinkel som är större än 90 grader. Va? Ja, precis. Därför att 180 totalt grader vinkelsumman. Så om du har redan 90 grader, då går det hållet. Vi ska prova om det går på andra hållet också. Triangel B har ingen vinkel som är större än 90 grader. Triangel B har en vinkel som är 90 grader. Ja, det är inte säkert att det är 90. Det kan vara 89. Så det är inte säkert. Så det går inte på andra hållet. Triangel C har två spetsiga vinklar. Och sen triangel C har en rätt vinkel. Ja, det går också i spetsiga ju. Så här. Två spetsiga. Där och där. Men det betyder inte att det är 90. Triangel C har en rätt vinkel. Och triangel C har två spetsiga vinklar. Om jag ska göra på det här hållet så funkar det. Men inte på andra hållet. Mm?